Hej hej, Sara heter jag och jag vill jättegärna att du kommer till Kvasten den 25 april. Här kommer vi, Greta G, att anordna en modelltävling. Ni har även möjlighet att få hår och makeup lagt även om ni inte vill söka till själva tävlingen. Så kom förbi och få en schysst makeup.